Hej och välkommen tillbaka till min kanal. Jag hoppas verkligen att ni har haft en jättebra jul och ett jättebra nyår och allting däremellan. Oavsett om ni har firat eller inte. Idag så ska jag faktiskt ta ner alla julgrejerna. Jag brukar liksom alltid göra det till och med innan nyår. För att jag känner att efter att julafton så är julen slut. Och då tycker jag faktiskt att julgrejerna får åka ut. Så julgrejerna ska ner och sen så tänker jag att det får bli lite städning. Jag har faktiskt städat ganska nyligen. Men bara lite så damma av och sådana grejer. Och sen till det roliga, att inreda här igen så att det ser ut som vanligt. Här står lådorna med julgrejerna. Jag har ju inte haft upp alla sakerna, så ligger fortfarande kvar grejer. Sen så tog jag faktiskt upp en till plastback. För att jag tänkte att jag skulle försöka organisera upp det lite bättre. Sen så tog jag även upp den här. Det här är en sån här man hänger över elementen. Så blir det en sån liten pung som katterna kan ligga i. Har de aldrig någonsin gjort. Men jag tänker att någon gång kanske de vågar. Här är ju lite julpynt som jag satt upp som ska där. Jag hade ju inte så jättemycket julpynt i år. Jag julpyntade ju bara här i vardagsrummet. Här är det ju bara kuddarna, kuddfodralen som ska hända. Sebbe har sovit här i natt. Det är därför täcket och kudden ligger här. Vi ska skiljas. Nej. Han snarkar så jävla mycket så han fick sova här ute. Ja, sen har vi lite grejer här och lite grejer här och den där advents ljusgrejen. Alltså det är så sjukt varmt idag. Alltså här brukar det vara ganska kallt, men idag är det så jävla varmt. Eller så är det denna tröjan som är extremt jävla jättevarm. För jag svettas som en gris. Jag försöker att så här sortera det efter hand så att jag inte liksom så här bara tar bort allting och sen så vet jag inte riktigt var jag ska sätta det. Jag har gjort en låda med bara plast granar. För då har vi jättemånga tydligen. Sebbe, minns du var jag la kuddfodralen? Vad sa du? Minns du var jag la kuddfodralen när jag julpyntade? Nej. Alltså jag har ett litet problem för jag kan inte hitta några kuddfodral. Men jag har hittat ett. Men det kan ju vara så att jag aldrig tog av den så att de bara är under de kuddfodralen. Men jag vet inte. Jag hoppas det är så, annars har jag ingen aning om var fan jag har lagt dem. Jag har letat överallt. Jag har sparat den här stora förpackningen till ljusstaken. Så att det liksom ska vara lättare att förvara. Allting är nedtaget nu och jag har lagt det i de här tre lådorna. Så här är all elektronik. Jag har även tagit ut alla batterier och såna här. För att batterierna kan ju bli dåliga när de ligger så länge och sen så förstörs hela ljuslingen. Sen här är alla plastväxter. Och sen där i den sista är all övrig dekorationer. Typ mest tyggrejer och sånt. Så ska vi springa ner med granen och alla lådorna sen när vi ska åka och handla. Hej Selma, nu kommer denna. Nu kommer denna. Denna jättesöta muggen fick jag i julklapp. Det är en liten katt. Men alla julgrejerna är nedtagna nu. Och jag lämnade kvar den stora ljuslyktan för att den är ju inte så här specifikt jul. Och sen den här julgranen. Inomhusgranen, den som är inte i plast. Den tänker jag också att jag har kvar. Ja, det var en till ljusslinga ute på balkongen faktiskt. Den har jag glömt. Jag målar ju de här julgranarna med filmjölk ute på balkongen. Så de behöver jag ju faktiskt också tvätta bort.
Jag använder mig av två olika sätt när jag försökte ta bort filmjölken. Här på denna sidan så försökte jag ju ta all rengöring först och torka med trasor. Sen torkade jag bort med papper och sen så putsade jag fönstren som vanligt. Det blir inte riktigt lika bra. Men här på denna sidan så tog jag bara och blötte trasorna med varmt vatten. Gick över fönstren två gånger med det. Sen så tog jag all rengöringen och gnuggade runt lite. Och sen så putsade jag som vanligt. Och denna sidan blir faktiskt mycket bättre. Jag vet inte, jag tror nog inte jag kommer måla filmjöl på fönsterna några fler år. För att det tog ändå ganska lång tid att få bort det. Och det var ganska jävla tråkigt att ta bort det. Så ja, det var en kul grej, men ja, jag tror nog inte jag gör det på en så stor yta. Kanske lite på något köksfönster eller något sånt, men inte över hela balkongen. För det var faktiskt lite störigt att ta bort. Man har 400 matcher, det är ett köpkonto. Det är dags att göra lite mat, jag ska göra pizza. Vi fick även hem ett litet paket från Meds. Yes, because I suffer from halsbränna. Halsbränna 24/7. Jag gjorde en del igår. Här är jag med den. Så jag ska bara kavla ut den och sånt. Kom ihåg att du ska köra den lite först. Va? Kommer du att ska köra den lite först i ugnen innan? Ja. Men jag vet inte riktigt, vi har inte så mycket saker att ha på. För mozzarellan är helt slut. Så vi har så här pizzaost. Vi har ricotta. Mozzarella var väl inte söt? Jo, vi använder upp bara mozzarella. Den är fan där! Det där är parmesanost. Ja, jag tror det var parmesanost. Och det ska vi ha till pastan, så den kan vi inte använda. Åh, det går ju att köpa en till! Ja, men det är lite onödigt. Nej, det är inte, det ska bli vara gott. Jag har experimenterat lite med pizzan. Alltså jag tycker inte att mina pizzor blir goda. För att jag gillar inte hur degen blir. Nu har jag gjort egen deg. Så nu tycker jag att jag bara ska sätta in den lite innan jag lägger på allting. Jag skulle egentligen inte lagt på tomatsåsen heller. Men nu blev det så. Se om det blir bättre då. Alltså jag blir aldrig nöjd. Siri håller redan på att inspektera. Toapapper fick det bli, det var nästan slut. Sen så har vi köpt en jäkla massa olika saker. Jag kommer inte visa upp allt. Jag åker inte. Jag ska faktiskt ta och spela lite mer Sims. Jag är på ganska dåligt humör idag för att jag har ont i min rygg. Jag tror att det är bäst att jag bara sitter här och försöker fokusera på lite annat. Just det. Jag skulle swisha Sebba. Alltså kan de ta bort det? Jävla elbesparingsskitet. Hon behöver skriva en bok här. Det var så jävla störigt. För vi har ju båda två fått över pengar till vårt ICA-kort. Som ändå var ett tag sedan. Pengarna har fortfarande inte kommit in. Så nu var vi tvungna att betala utöver det. Så det var lite så störigt för att vi har ju redan lagt över 1000 kronor var och det ska liksom räcka hela månaden och nu behövde vi utöver de 2000 som vi redan har lagt undan till mat lägga 800 kronor på det här kalaset. Så det var lite störigt. Alltså pengarna är ju kvar där så vi kan använda dem senare, men man vill ju kanske inte spräcka sin budget, vilket vi gjorde nu. Nej, så det får bli lite Sims för mig här nu. Så jag kan lugna mitt sinne. Katterna är ganska rädda för att de skjuter en massa raketer där ute. Så när det bara så här låter lite på långt håll så undrar de ju liksom vad det är och sitter i fönstret och kollar. Men sen blir de ju skiträdda när det är i närheten. So you don't have to worry about that, whether it be with a retinoid or any product that, you know, increases skin cell turnover.
Jag har inte spelat Wind Waker på året längre, men sen går jag större än man brukar. Ja. Den luktar jättestarkt av citronen och ingefäran. Kan jag dricka av detta, tror jag. Väldigt varmt. Alltså jag tycker ju om smaken på ingefära. Och jag tycker om den här kombinationen med ingefära och citron. Så jag har ju liksom inget problem att dricka det här. Jag tycker det här är gott. Så får vi hoppas att det här stoppar mig från att bli sjuk. Jag kom på nu att jag måste frysa in lite grönkål. Vi köpte grönkål för ett ganska bra tag sedan. Och den har hållit sig bra här i kåpen. Men jag tänker att vi kommer inte äta den som den är. Så jag ska frysa in den. Och sen så tänker jag någon vecka att jag ska göra grönkålspaj. Vänta. Jag har lite tvätt som jag behöver hänga in. Så jag tänker att jag får göra det nu bara för att jag har slängt det här i sängen. Och jag ska snart gå och lägga mig. Så det blir svårt att sova här om jag har en hög med kläder. Jag kom på det nu när jag stod här vid garderoberna. Att jag måste beställa barnlås, eller jag måste kolla om vem som säljer det. För jag ska sätta barnlås på alla garderoberna. För jag är så trött på att katterna går in och lägger sig där. Alltså allting blir så himla hårigt. Det är jävligt störigt när man har lagt in nyvikta kläder, nytvättade kläder. Och så hoppar de upp och så lägger de sig där. Och så ser det ut som man har en hel katt på sina kläder. 4, 3. Okej, jag tänkte att Milana var riktigare. Jag har ingen aning om vad det var för sida jag beställde från. Det hette typ lugna föräldrar eller något sånt här. Men de hade i alla fall sådana barnlås som vi hade i vår förra lägenhet. Där var när vi flyttade in i köket och sånt. Jag skruvade ju av dem för att de var jävligt jobbiga att ha. Men jag vet liksom hur jag ska montera dem och hur de funkar. Och de är ju liksom enkla att använda. God morgon! Jag har precis gått upp och har redan gjort om min telefon. Var fan har jag lagt den? I found it! Jag har även gjort mig ett glas med den här hålla i borta sjukdoms häxblandningen. Idag så kommer jag ta min promenad på kvällen för att idag ska vi byta lakanen. Och då vill jag gärna vara nyduschad. Hoppa in i min nya pyjamas. Jag fick en pyjamas julklapp. Så den vill jag använda efter jag duschat. Jag hade fortfarande citronjus på fingrarna. Den satt in linsen så mitt öga håller på att explodera. Jag är ju en sån här person. Jag tycker egentligen inte om att liksom duscha på morgonen. För att jag jag resonerar så här. Min säng är ju ren. Och jag byter lakanen en gång i veckan. Om man då liksom duschar och är ren varenda gång man går och lägger sig i sängen. Då håller ju den så ren. Men om man inte gör det så fuckar man ju upp det. Och då blir sängen äcklig. Så jag tycker ju liksom inte om att
duscha egentligen på morgonen och sånt här, utan det vill jag göra på kvällen. Och liksom jag kommer inte duscha 2 gånger om dagen, för då kommer min hud ramla av. Men så här när det börjar närma sig dagen då jag ska byta lakan, då kan jag faktiskt som igår gå och lägga mig utan att ha duschat innan jag går och lägger mig, för att jag vet att jag ska byta lakanen dagen efter. Alltså vet ni vad jag jättegärna vill prova? Den här, vad heter den? L'Oreal Plumpit Serum Foundation eller någonting. Det ser verkligen ut som en produkt som jag hade tyckt om. Alltså herregud, alltså jag är så torr. Jag har hudflagor överallt. Har någon av er testat den? Vad tyckte ni om den i så fall? Jag såg att de hade den på extra pris nu på Kicks. Men den färgen som jag hade behövt ha, den fanns inte i lager. Så jag tänker att kanske nästa gång den är på någon extra pris eller har någon rabatt, så kanske jag köper den och testar. Den här lilla misen har kissat i Sebbes datorstol. Kissen har varit igång igen. Så det har jag fixat med idag. Jag sprutar på vatten och ättika. Jag är ju expert på att ta bort kiss nu, för att Siri har ju kissat ganska mycket. I soffan och i sängen. Utan kissat i soffan, så det var ju ändå ute och allting. Ja, eller hur? Så jag sprutar på vatten och ättika, lagt på bakpulver, så får man göra så några gånger och sen försvinner det. Hon har faktiskt inte kissat här sen vi flyttade hit. Jo. Har hon? Soffan en gång. Ja, soffan kissade hon en gång när vi precis har flyttat hit. Ja, det var ju för hon för vi precis flyttat. Ja, så då var hon lite arg över det. Nu var hon troligtvis arg för att Sebbe har sovit här ute. Och när hon skriker på nätterna när vi går på toa och hon väcker mig, då följer jag med henne. Och så sitter jag vid lådan och så kissar vi tillsammans och sånt här. Vad det här är för jävla dalpande. Det är konstigt att katten är så jäkla konstig. Hon försöker göra det med Sebbe i natt, men han har ju inte gått upp och gjort så med henne. Så jag tror nog hon kissar i hans stol för att... Hon blev arg på mig. Arg. Ja, jag var mokigt. Vi ska faktiskt ta och göra lunch nu. Jag gick upp jättesent. Jag tror nog också det är därför jag håller på att bli lite sjuk. För att jag sover väldigt länge. Så vi ska fixa lite lunch. Egentligen ska vi ha soppa till ro. Men Sebbe ska iväg. Och han vill äta skaldjurspastan. Så vi får det till lunch istället. Så gör jag soppan ikväll. Till mig själv. Jag ska bara ta av lakanen. Jag har tagit av lakanen på dig som var i soffan. Så jag ska bara ta av de här sängen också så vi kan ha nya. Jag tror vi ska ha helt nya, en annan sort. Det har blivit dags att inreda här i vardagsrummet. Det ser ju väldigt tomt ut nu. Jag vill ju ha någonting annat på bordet. Sen ska vi göra fint på det här bordet. Och sen så behöver vi lite dekorationer där på den. Jag ska inte ha kvar den här. Och sen här på behövs fixas lite. Jag har ju lite av det som jag haft här innan. Som jag tänker att jag ska ta ut och lite så. Alltså denna mår ju inte bra. Den här då ska ju liksom stå upp. Jag har gjort innan. Men alltså den här har inte klarat vintern så bra. Så vi får se om den återhämtar sig. Den är typ helt död. De här tänker jag att jag vill ha här igen. Jag tycker de är ganska fina här. Jag vill ha mina böcker här igen. De står ju typ alltid här. Sen så fick jag den här lyktan i julklapp. Så den tyckte jag var jättefin. Så den får faktiskt stå här. Sen tänker jag att jag ska ha någonting här. De här kanske.
Pissenisse ligger där. Jag vill inte ha allt för mycket på bordet heller, för att kan man liksom inte sätta glas och sånt där. Det är ju liksom inte världens största vardagsrumsbord som vi har. Ibland sitter vi ju här och äter middag och sånt. Så lite plats till typ tallrikar eller skålar vill jag gärna ha. Jag tänkte att jag skulle lägga kuddarna fint i soffan, men nu har ju Siri lagt sig där jag ska lägga kuddar. Så det får bli... Så det får bli lite senare. Alltså jag tänkte ta bilder på inredningen idag, men jag tror inte jag kommer kunna göra det, för att för det första, det har inte blivit ljust idag. Alltså det är så dimmigt och disigt och molnigt. Alltså solen har inte visats. Då är det ganska mörkt här inne. Klockan börjar bli ganska mycket. Så solen som vi inte har sett kommer snart gå ner. Så jag får nog göra det imorgon istället. Jag ska flytta in palmen här. Men alltså palmen, den mår inte bra. Den blir vält. Och katterna åt på den. Och grejer. Efter det har den inte mått så bra. Förhoppningsvis så kan den börja leva igen. Men jag vet inte riktigt. Här har jag letat fram lite små saker som jag tror att jag vill ha här. Jag tror att jag vill ha kvar den. Det är ganska skönt att ha ganska mycket ljus, för att det är ju fortfarande mörkt som fan. Så det är ganska skönt att kunna tända ljus lite överallt. Vad funkar den inte nu igen? Alltså den funkade inte. Sen funkar den och nu funkar den inte igen. Skitkul. Jag hade väldigt gärna velat ha den lampan där, för att jag tycker den passar väldigt bra där. Den ser fin ut, och sen är det bra att ha lite så här småljus, för att nu har jag ju tänt de här jätteskarpa lamporna vi har tagit. De är hemska. Det är som att springa om på en byggarbetsplats. Det är liksom strålkastare. Så här mysbelysning vill jag ha, men det funkar lampjäveln inte igen. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra på bordet. Om jag ska ha som jag innan hade jag ju massa ljus som stod i mitten. Nu är det ju adventsljusstaken som står här. Men om jag ska ha den stora marmorbrickan och sen massa ljus. Alltså vad ledsen jag är att den lampan inte funkade. Jag får testa en annan dag och se. Om det kanske bara är dagsformen på den. För jag fick ju den av mina föräldrar. Alltså det är jättegamla lampor. Jag har fått frågan om var de kommer ifrån. Jag vet inte. Alltså vi hade dem när jag var liten. Så de är typ så här 30 år gamla eller någonting. Men i alla fall 20 skulle jag tro. Och så funkar det inte. Jag testade byta glödlampor, bla bla. Funkar inte. Jag lämnar tillbaka den. De fick den att fungera. Jag fick tillbaka den. Den fungerar. Nu funkar den inte igen. Och det är inte glödlampan det är fel på. Så jag tror att det är något jävla glapp i sladden eller någonting. Nu flyttar faktiskt Siri på sig, så nu kan jag lägga kuddarna fint. Vårt vardagsrum ser lite så halvtungt ut. Alltså jag tycker typ det ser ut som att vi typ precis har flyttat in och inte köpt några möbler eller inredningsdetaljer. Men det är för att jag... Alltså jag vill liksom inte köpa bara för att det ska vara. Bara för att det är tungt på den vägen, jag behöver tavlorna. Jag vill liksom inte bara köpa saker för att... typ försöka fylla ut. Utan jag vill faktiskt köpa saker som jag tycker är fina och snygga. Och som jag liksom verkligen känner att det här vill jag ha i mitt hem. Och mycket av de grejerna hittar jag ju second hand. Och man kan ju liksom inte bara gå in på en second hand butik. Och så hittar man allting som man liksom vill ha i sitt hem. Utan det kan ju ta flera år innan man hittar den här perfekta grejen som man verkligen vill ha. Jag håller ju utkik efter olika saker och sånt. Nu var det jättelänge sedan jag var på second hand och sånt här. För att jag inte riktigt haft någon möjlighet till att köpa några saker. Men det är liksom så jag vill göra. Jag vill hitta grejer som jag tycker om och vill sätta upp. Och som jag tycker passar in. Så nu är jag ju på så här. Jag vill ju verkligen
ha en sån här drickvagn, en sån här gammal. Mina föräldrar har en sån som de tog hos min gamla farmor. Och den är jättefin, det är en sån här riktigt gammal fin. Sån hade jag velat ha. Så om jag hittar en sån någon gång så kommer jag köpa en sån. Där den står, den är ju ganska ful, den där brickbordet. Där var det fint att ha en sån. Och sen så vill jag heller liksom inte så här sätta upp några tavlor. För att jag har ju tavlor så jag skulle kunna sätta upp på väggarna. Men så eftersom jag inte riktigt vet vad jag vill ha för möbler. Eller vad jag kommer hitta för möbler om kanske ett år. Så vill jag inte göra massa hål i väggarna och sånt här för tavlor. Som bara ska hänga där. Bara för att det får vänta lite tills jag har hittat de här små guldkornen. Jag behöver fixa med den här. Alltså som ni kan se. Det samlas så mycket hår. Och man måste vara noga med att ta bort, annars förstör man hela jävla dammsugaren. Så jag klipper loss det och försöker ta bort det. Det är katthår och människohår. Nästa katt får fan bli en naken katt, för jag orkar inte allt detta hår. Men nu ser den ju lite bättre ut. Den nya dammsugaren som vi fick, den är lite rolig för att när jag kom till sånt här band så att man kan ha på sig den. Så det är en jävla Ghostbuster dammsugare. Jag ska göra det nu för att jag behöver suga upp det här. Och då behöver jag den långa sladden. Där knappt. Tack. Jag ska dammsuga mattan där inne sen också. Då tänker jag att denna är nog bra till det. Alltså den här dammsugaren, vad är det här? Vem fan kom på att det här var en bra idé? Det är skitballt ju, vad fan kämpar de? Okej, köp inte den här dammsugaren om ni har tänkt att ni vill använda de andra tillbehören. För alltså, det är väldigt obekvämt att ha den på ryggen. Det går knappt att röra sig, den ramlar runt och har... Jag vet inte hur de har tänkt att man ska använda den här faktiskt. För det har varit mycket lätt om det var som på vår förra eller på andra sådana här dammsugare. Men att man bara tar den och har en handdammsugare istället för att man behöver ha en hel dammsugare på ryggen. Jättekonstigt. Så ja, vi... För att använda den här bara med munstycket till att alltså använda på golvet. För alltså att springa upp med det, alltså som nu när jag låg ner här, den så här ramlar fram och ramlar bak med den strupen och nej. Sebbe har stuckit nu, han ska till Lund. Så jag kommer vara ensam resten av kvällen, han skulle komma hem någon gång i natt. Alltså det börjar bli kyligt här, jag får nu stänga fönstret. Alltså det här kontoret, jag får panik över hur det ser ut här inne. Och hur stökigt det är, och det är saker överallt, allting bara ramlar, man kan typ inte gå någonstans. Nej men klös inte på fåtöljen! Jag längtar så himla mycket till den dagen då vi ska fixa här inne. Så att här kan bli lite ordning och reda för... Alltså jag mår fan dåligt av att gå in här. Här ser absolut inte ut som jag vill att han ska se ut. Och sen så längtar jag så himla mycket för att jag ska ha en sån här stol sen. Som Sebbe har. För alltså den här stolen är helt värdelös som jag har. Den var ändå ganska dyr. Den kostar typ 2000 kronor. Men alltså den är så dålig och jag får så ont i ryggen. Så jag ska ha en sån här. För att jag har provat Sebbes stol och den funkar skitbra. Jag får inte alls ont i ryggen av den. Eftersom jag spenderar väldigt mycket tid vid datorn. Alltså jag sitter ju här varenda dag. Vissa dagar sitter jag här i kanske 12 timmar om dagen. Så man vill ju ha en bra stol då. Så ska jag ha ett annat bord som typ är lite lägre. För just nu så kommer typ musen och tangentbordet fått högt upp. Så ska jag ha ett annat litet på så att datorn kommer upp så att jag sitter liksom ergonomiskt. När jag sitter här, och det gör jag inte just nu.
Men det är viktigt att tänka på sånt när man sitter mycket på ett och samma ställe. Att man liksom sitter bra och har bra stol och hela köret. Alltså jag har även typ fått diarré. Jättemysigt. Så ja, alltså jag är inte helt hungrig. Jag är verkligen inte det. Men jag hoppas verkligen inte att jag liksom blir sjuk. För jag orkar inte vara sjuk. Nu tänkte jag att jag ska spela lite Sims. Klockan är 3. Spela lite Sims för att jag har kommit in i en Sims-period nu. Sen så tänkte jag när klockan börjar närma sig kanske... Där sköt jag iväg en grej. När klockan börjar närma sig typ 4:30 så ska jag börja på maten. Jag ska prova att göra en soppa. När jag sitter och spelar Sims så sitter jag alltid och tittar på antingen en serie eller på YouTube-videos på min mobil. Samtidigt. Jag kan inte bara sitta och spela, alltså det blir alldeles för tråkigt. Bryr inte om mitt stökiga skrivbord, men jag har plockat fram lite knäckebröd och sen så har jag lite hummus här som jag tänkte att jag ska sitta och snacksa på lite för att jag är lite småhungrig. Men jag är liksom inte tillräckligt hungrig för att äta middag och sen så tycker jag att det är lite väl tidigt att göra middag klockan 3. Så jag får snacksa lite på det här. Det är dags för mig att börja på middagen. Jag ska ju göra en soppa. Men jag kommer inte visa er hur jag gör den. För att jag håller på att testa ett recept och se om det blir gott. Och om det blir gott så kommer jag visa er receptet i matvideo. Så nu är det bara så här lite test på om det är gott eller inte. För jag vill ju liksom inte dela med mig av ett recept om det liksom inte är gott. Jag använder faktiskt mått så att jag kan skriva upp hur mycket jag har använt så att jag faktiskt kan ge er ett recept. Jag använder ju själv aldrig recept när jag lagar mat. Oftast slänger jag bara ihop saker. Men jag tänkte att eftersom jag ska försöka göra mer matvideos och jag vet att det är många av er som vill ha recept. Så när jag nu håller på att testa och göra maträtter som jag ska dela med mig av så... använder jag mig av mått och sånt här så att jag faktiskt kan ge er mått. Jag har fått till ett gott recept här. Det här var faktiskt väldigt gott. Jag är inte riktigt en soppmänniska. Det är inte min favoritsak att äta. Men den här blir faktiskt god. Så ni får hålla utkik på min kanal. Så kommer jag dela med mig av receptet i en liten matvideo. If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. Jag har tagit på mig lite varma kläder. Ska gå och slänga kattbajs och ta en liten runda. Sen tror jag nog jag ska gå in om affären och köpa ett choklad. Jag är jättesugen på choklad. Äntligen hemma igen. Jag glömde stänga av tvn innan jag gick. Gud vad kallt det var. Döden. Jag ska bara fixa min hudvårdsrutin innan jag hoppar in i duschen. Hej min lilla Selma. Hej min lilla Selma. Har du saknat mig? Har du varit hemma helt själv? Vad hemskt. Jag har den nya pyjamasen här i garderoben. Jag fick den en julklapp, jag tror jag sa det innan. Men det är bara så här mysiga byxor. Och sen en matchande skjorta. Och här var den på.
Så skönt, alltså jag älskar så här myskläder, pyjamas och har alltid gjort. Så jätteskönt. Jag ska faktiskt ta och njuta av mitt choklad och Sims. Jag ska sorta det igen och spela lite till. Och så ska jag njuta av min ensamhet, för jag är typ aldrig ensam. Sen så ska jag bara gå och lägga mig. Så jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det jättebra. Tills vi ses i nästa vlogg igen. Hejdå.